Schifrin. Nu får vi snart svaret på hur det står till med amerikanskan. Har hon kunnat förvalta kraften nu? Krasslig som hon är, enligt rapporter. Och ja, hon har gjort det. Här är det tempo. Ja, bra. Tidig sväng. Driver på skidorna hela tiden. Hur säkert som helst så här långt. Är det fortsatt snabbt? Ja, 1.18. Mikaela Schifrin har alla möjligheter här nu att gå på knockout. Ja, det är och gör det. Väldigt stark åkning av henne. Att de får till det här, att de verkligen kan växla upp på det här viset och vara så mycket snabbare, det trodde jag faktiskt inte. Vilken urladdning. När du pratar om att det behövdes ett väldigt hårt underlag. Men kanske är det tillräckligt hårt för Schifrin. Och här tar hon ju en överlägsen ledning. Med 1.03 så är hon nära ett andra VM-guld. Ja, definitivt. Tappar lite grann i branten då på Bulova. Men hon är verkligen, verkligen är hon i guldposition nu med det där åket. Inget snack om den saken. Nej, här fick hon ju rejält grepp på sin ärkefiende då, Petra Vlhová. Verkligen med det åket. Snabbast åktid. Här är andra åket. 1.03 snabbare än Vlhová och hon är helt färdig.